Det där är typexempel på åtgärder som framstår som oerhört dramatiska bland politiska journalister och internt i partierna. Men om du går ut på gatan och frågar, hur vill du kommentera att Anna Kinberg Batra har flyttat på Beatrice Ask och Thomas Tobé, så är det ju så att det är ju ingen jävla väljare som överhuvudtaget har upptäckt detta. Så att det där är kosmetik, det har inte med det att göra.